stiligt ser du. Jag pratar lite grann här om grejer som händer här. Bygget har ju tagit fart. Jag kommer precis från Göteborg. Kan knappt prata om utmattning. Det har gått några månader sedan vi började med det här, Krille. Och nu är vi här. Mycket har hänt. Bara det går fort. Va? Det är bara limbo, fönster. Ja. Målet kommer på måndag. Fönster och golv och sen kommer snäck hit med snickerierna. Tamme fan, vet du om det inte går att fira jul här? Det vore ett under. Då talar vi nu är det den 1 november. Mm. Jag tror inte på det fortfarande, men... Nej, men det ska man inte göra. Jag tänker, sätter på mig tankemässan här. Som har tillhört vinträdgårdfamiljen som tog in blå Bavaria och Rövenbra en gång i världen. Lite anekdot för er som är intresserade av kultur och livet överhuvudtaget. Och vad är det här då? Vad är det här för någonting? Det är bara lite delar till. Aha. Det är ADHD, han står kommer att mura in det här biten. Nu kommer att mura bort det imorgon. Vad är det här? Ja, inluft. Allt det här kommer att funka eller? Ja. Var kommer den in då här? I botten. På botten, såklart. Har Ines varit snäll mot er? Elak. Har ni? Ja, det är bra. Hon driver på oss. Ja. Inte en sekund stilla på. Jag frågar om hon vill gifta om sig. Det är perfekt. Ja. Vad kul. Kul. Ser du golvet här? Det kan du bara göra. Ja, men... Ja, men det har jag ju redan skickat bilder till det. Vi vet väl att det blir perfekt. Ölandskalkscen. Mm. Vad är det här då? Vad är det här för Philip Jonk? Och den här gamla rackan. Det tycker jag var jätteroligt att du sparade den här. Varför ja, köpa en 15 kakor annars? Ja, varför då? Den här är ju... Det funkar ju. Livet ut. Det är redan ramans. Är det det nu? Ja, ja. Men det här har inte börjat gå på än. Det går på måndag. Shit, vad fint. Mm. Och där blev det som det blev, ja. Lite tajt på fönstret, men jag tycker det ändå... Det kommer man att vänja sig i. Och toan blev inte jätteliten, utan det är faktiskt, jag har sett mycket mindre. Handkompisen där borta, ja, den med fina golvet, det var ju halva det. Det gick Adam Fjots som filmar mig in i skithuset. Det stämmer inte! Det är synd för mig. Nu är inte pappa hemma, nu är ingen eld här. Ska inte elda här. Inte? Nej, för golvet är det för varmt. Jag har stängt av elementen. Okej, okay, jaha. Men kolla in tanken här. Jag tyckte du sa tanken, men du menar planken. Ja. Kolla, 40. Nästan 40 centimeter. Kilformad furu. Det är annat, det är en sån här... Ja, laminat. Då får man ju kräkreflex, men vanligast den här. Det finns ju väldigt mycket fina parkettgolv och sånt där, men det här är ju liksom... Ja, vad är det här för någonting? Jo, det är ett träd. Då blir det bra. Så som golv har sett ut i 1 miljon år i alla fall, sedan vi började att finnas på jorden och vi förstod var vi var. Så det här är ju kanon. Klochrein, det är tyska. Zebran ligger och sover där borta. Och det här är dubbelhora, kan man säga. Vad är frun? Impala! Ja, hon gick väl in dit. Mm. Impala, det är en... antilop i Afrika som jag ofta tar upp, släpper in i ljus här.
Jag har gärna sidoljus när jag talar. Därför att hon hade så oerhört vackra brister och har det fortfarande. Och impalor har det, som alla klövvilt har. Väldigt smala ben, fast de ibland har stora kroppar. Så som älg och elan. Impala. Det heter ju impala. Impala. Jag kallar den för impala. Det är för Ines. Traktorjäveln står på och kostar pengar. Och lås var det också. Det är ingen anledning att den där jäveln ska stå brumma. Brumma är så fint ord. Vad gör du? Jag har precis kommit hem ifrån en otrolig sektion i Götlaborg. Påminner mig om. Hör du hur det låter? Ett eget liv den där jäveln. Från mina år på simskolan, som jag kallar den för. När jag kom hem till Stockholm och så sa mina polare. Jag sa så här, tjena, hur är läget? Vad fan? Vad skött var hemma, sa jag. Vad är det med dig? Vadå, sa jag. Fan, du snackar ju göteborgska. Nej, det gör nej. Jag pratar inte göteborgska. Vad menar du? Du är liksom helt störd. Sen gick det där över. Precis som det här ljudet nu gick över från traktorn. Där sjöng en sädesärla. Så vackert. När eken skiftar i någon sorts höstlig. Den förbereder sig för vintern som ska komma. När det är tärd, härjad och trött efter att ha burit sina löv och sina hundratals år och sina ekollon som ger både vildsvin och andra klövvilt en framtid som vi hoppas att de har. Med de vackra orden så slutar det här avsnittet. Thank you.